det är sjukt också. Klockan. Jag har fått. Yep. Ja. Han blir skjuten. Ja, jag vet faktiskt inte. Jag tror det. Skadade han av slag. Ja. Det är tre man fram. En som kör, en som leder, en som skjuter kanonen. Och sen åker man här. Tänk upp. Så som han åker fasta innan han vann i botten. Ja, han hade det här. Här hade de i botten. Och fick han titta så här tråd. Ja, det är att han har bråttom. Det sista han gör, han muckar smart. Då kan han ligga där. Nej, det är inte. Jag fick slänga.